Hej på er! Du vet när du är inne på Pinterest och du sparar ner bilder till någon mapp och så tänker du den här saken och den här saken och den här saken, det ska jag göra någon gång. Att det är inspirerande. Och sen så händer ingenting med det. Well, today is the day då jag ska göra en sak som jag har sett på Pinterest. Jag är inte riktigt säker på vad det heter för någonting, men det är, om du tänker att du har massa trästörar som du sätter i en konform som ett tipi-tält. Så här. Och sen så låter du massa klätterväxter klättra upp på den. Det är det jag tänkte göra. Och jag tänker att den är rolig för mig. För då får jag plantera humle som jag har tänkt flytta dit. Jag tänkte så slingerkrass i år. Så det tänkte jag sätta där och låta det liksom klättra upp på den här. Och sen blir det roligt för Lova. Och andra barn som kommer hit, att de kan gå in där och ha det som en koja. Där vi är just nu i trädgården, det är liksom bara en stor gräsyta. Alltså det finns ingenting här än. Jag råkade så gräsfrön här som växer som tusan. Alltså det växer så fort. Förra sommaren så fick vi klippa bara den här ytan. Ja, 2 gånger i veckan, 3 gånger i veckan, för det växer så fort. Jag tänker att det här blir ett bra ställe i trädgården att ha den här på. Och jag kommer göra lite andra roliga projekt även på den här ytan. Jag har tänkt för att den här ska stå stadigt nu. Så måste jag liksom spätta ner hål i marken. Som jag kan sätta ner de här trästörarna så att det liksom sitter stadigt. För det är väldigt viktigt. Och jag gissar att det kommer bli en ganska så stor utmaning för mig. Sen i och med att jag är väldigt kort. Så får vi se hur jag liksom ska lösa det där uppe så att alla kan fästas med varandra. Jag kommer både spika och använda ståltråd har jag tänkt. Det var så när vi tog över den här tomten så fanns det väldigt mycket träd. Både små träd och stora träd här. Och vi fick fälla en del för det var så himla mörkt. Så att vi har borta vid stenmuren samlat på oss massa sådana här trästörar som jag kan använda till här. Och ända sedan jag såg dem ligga där första gången så tänkte jag, det kommer jag vilja göra någon gång. Och idag är det dags. Jag börjar med att hämta de trästörarna hit och sen försöka planera upp hur jag ska lösa detta. Hur börjar jag nu? Här tänkte jag ha den. Och så så. Den är för hög. Så. Ungefär där. Bra. Kanske. Här blir bredden nu. Hur ser det ut? Eller? Hur ser det ut? Så kanske? Ska det vara någon mer här? Okej, så.
Det blir bra. Min hand! Rakt på krogen. Okej, det var skitdålig idé och spika när den redan står upp. Gör inte det. Gör inte det. Jag tänker istället ta ståltråd nu och liksom fästa det uppe. Så vad gulligt det blir. Nu ska jag binda upp det här med jutesnöre runt om, förutom vid öppningen, så att klätterväxterna ska komma upp där. Jag tänkte ta ståltråd först, men jag struntar i det. Jag vill ha jutesnöre för att det blir lite mjukare om ett barn skulle liksom springa in i det. Men det här blir ju så fint. Jag vet inte om ni ser tråden nu, men den liksom ramar in allting och där kan växterna sen klättra upp på och så täcka förhoppningsvis hela den här i sommar. Gud vad roligt. Det känns som att det kommer börja regna snart, så jag måste liksom börja avsluta. Men frågan är om jag hinner flytta över 3 stycken humleplanter som jag sen förra året, som jag kan sätta här. Och då vill jag sätta 2 stycken ute på sidorna och så en i bak och så får det klättra upp. Och så kommer jag sätta lite slingerkrasse när det är liksom ingen risk för frost längre. Så att jag tror jag går och hämtar de plantorna. 4 plantor till och med. Ja, vad kul. Jag ser inte jag skadar den för mycket nu. Oj, vilka långa rötter. Aj, aj, aj. Okej. Jag hoppas verkligen att den inte dör nu. Jag kan inte fatta att jag slutförde det här projektet från början till slut. För att det är inte alltid likt mig. Det blir ofta att jag tar långa pauser och så är det halvfärdigt och så blir det så. Men alltså det blev klart och jag är så nöjd. Jag är det. Och nu får jag hoppas att de här humleplantorna överlever. Att de tar sig, att inte jag skadade rötterna för mycket. Jag vet inte om de är så känsliga. Inte vad jag hört i alla fall, men vi får hoppas på det bästa. Och sen vid de störarna här där det inte sitter humleplanter, där kommer jag sätta lite annat som slingerkrasse. Och det känns skönt att veta, eftersom ja, men vi har ett barn som kommer vilja gå in här, att de växterna som växer upp här, det är ingenting som är giftigt. Hon kan äta blommorna, det är lugnt. Så att ja, jag tycker det blir jättebra. Verkligen, det var det.
detta är just nu den bästa tiden på året att plocka blommor som man sen ska pressa. Om det är så att du har funderat någonting på att pressa blommor och sånt, då är det nu du ska göra det. Och där jag bor, där vi bor, är det sån otrolig växtlighet. Det bara exploderar här ute på våren. Som det såklart gör på många ställen, men det är en sån bredd här av olika typer av blommor. Olika vilda blommor, olika typer av gräs, blad, massa saker. Så att jag älskar att plocka nu, lägga i press, och eftersom de är så färska och fina så blir resultatet alltid så bra. Smörblommor finns det massor av ute i vår trädgård och runt omkring här. Jag tror de här heter lungört. De påminner ju om gullvivor, men att de är lila och rosa istället. De är så otroligt vackra. Och sen såklart det som det är absolut säsong för, vitsippor. Det är mängder av vitsippor ute just nu. Jag vet inte om det är mer än vad det brukar vara. Men att det kanske har varit en sån kall vår hittills kanske spelar in i det. Jag brukar försöka alltid att ha en bok i bilen om jag åker någonstans. För om det är så att jag ser någonting, om man ute och går i en skog eller vid någon dikeskant, någon blomma som man vill pressa, om man har en bok i bilen så kan man liksom snabbt lägga dem i press och sen bara fortsätta med den som man höll på med. Jag brukar se till att sidorna inuti är vita och torra, att de inte är för blanka, för då suger de inte åt sig fukt lika bra. Men det här har jag ju pratat om i en tidigare video, så det finns ju flera videos ute där jag visar mina bästa tips för att pressa blommor. Jag ska försöka lägga dem här nu i press. Och jag vill lägga dem i en bok idag istället för en blomsterpress. Jag menar, alltså smörblommorna just nu, de behåller sin färg så fint i press. De ser nästan helt orörda ut. Alltså de ser likadana ut i press som utanför press nästan. Och de är så vackra också med det här gröna bladverket runt omkring. Alltså det är så fint, så jag vill lägga in flera stycken av dem med blad och allt. Bara pang i, för att de funkar verkligen för det. Jag skulle vilja passa på också nu när jag sitter och plockar med det här. Att tacka alla er som följer mig här på YouTube. Och ni som följer mig på Instagram såklart också. Men det är alltså för varenda vecka som går nu så tickar det på lite grann här på YouTube. Det kanske är på nya följare någon gång då och då. Och det är så himla roligt att se. För att det här är verkligen något utav det roligaste jag vet. Att få spela in filmer, göra olika projekt, redigera ihop, lägga ut det här. Och det är inte så mycket kommentarer och sånt på YouTube här än så länge. Men det är en del av er som hör av sig till mig på Instagram. Och skriver att, ja, men att ni uppskattar det jag gör och tycker att det är så roligt och ser fram emot videor som jag lägger ut. Och jag vill bara säga att när jag får höra en sån kommentar så blir jag så himla glad. Och det betyder mer än vad ni anar när ni skriver och säger att ni uppskattar mina videos. För att det här är verkligen så himla roligt. Och jag har en massa stora projekt framför mig som jag vill göra. Filma, lägga ut här. Men också att jag får responsen av er. Att ni tycker om det. Det betyder jättemycket. Alltså verkligen så mycket. Så jag vet inte vad jag vill säga med det här riktigt. Men om det är så att ni tycker om mina videos, så skulle det betyda jättemycket för mig om ni visar det på något sätt. För jag har ju en hel del visningar. Sen så är det inte alltid så mycket kommentarer och sådana saker. Jag tror man inte tänker på det kanske på samma sätt som på Instagram. För på Instagram så likar man och så går man vidare i flödet. På YouTube, alltså jag vet att jag själv är sån också. Det är inte alltid jag gillar eller lämnar en like. Jag tänker inte liksom på det. Och jag tänker inte på att aktivt skriva en kommentar. Jag kanske inte har något särskilt att säga. Så att då skriver jag inget även om jag tycker om videon. Jag gör ju så. Men jag tänker att för att bara få ett hum om vad ni tycker om att jag lägger ut. Så skulle det betyda jättemycket när ni lämnar en like på en video här. Eller en kommentar. För då vet jag, ja, men vad är det för innehåll som ni vill se mer av. Då kan jag göra det. Jag ska göra färdigt det här nu. Och sen fortsätter dagen med annat. Just det, jag ska göra en tavla idag också.
har jag tänkt. Eller påbörja en tavla. Det kommer nog ut på Instagram nu så småningom. Så att, glöm inte att följa mig. Jag finns ju på Instagram och jag finns på Facebook som Återlyckan. Och så gärna prenumerera här nu på YouTube. För det betyder jättemycket. Och så får ni ha en riktigt fin helg. Så syns vi. Hejdå!